Programmet presenteras av NH Jämtland och Workout Åre. ÖFK TV har landat i Spanien, i Malaga, där vi nu håller på att köra söderut mot Marbella och ÖFKs träningsläger här nere. Välkommen till Spanien alltså, och välkommen till 10 dagar med intensivt bevakande av Östersunds fotbollsklubb och dess träningsläger här nere. Jag tänkte att vi skulle titta lite grann på transferfönstret. Transferfönstret stängde ju i Europa igår, den sista januari. Och vad har hänt i ÖFK under det här transferfönstret då? Jo, följande saker har hänt. Vi har tappat 2 spelare, Dennis Widgren och Andreas Andersson. Dennis Widgren har gått till Hammarby och Andreas Andersson har gått till Dalkurd. Vad har kommit in då i laget under transferfönstret? Jo, vi har ju fått in Sixten Molin, målvakt, som tillhörde Malmö FF men var utlånad till Dalkurd. Sixten, 22 år gammal, kommer att bli en viktig pjäs framöver i ÖFK, tror jag i alla fall. Francis Baptiste, en ung kille, 19 år gammal, kom från Crystal Palace. En anfallare, en teknisk sådan, kvick. Ska bli intressant att se hur bra han är i Allsvenskan. Dessutom en mittback i Thomas Ishewood. Han är fostrad i Bayern München och kom nu alltså till ÖFK. Han är 21 år gammal. Dessutom då Charlie Colquett från Chelsea. Charlie Colquett har tillhört Chelsea men varit utlånad till en mängd olika klubbar. Också han, anfallare. Precis som Francis Baptiste alltså. Men ÖFK-gänget har haft ögonen på Francis Baptiste och även Charlie Colquett ett tag. Dessutom så fick vi ju klart med Marco Weyman. En ung kille, 21 år gammal, från Belgien. En vänsterback. Ska väl ses som ersättare till Dennis Widgren kan jag tänka mig. Marco Weyman alltså. Och dessutom då en målvaktstränare i David Preece, en engelsman, 42 år gammal, som har varit målvakt tidigare men som den senaste tiden har jobbat som sportreporter och kommentator. Det kanske finns hopp för mig också att få bli målvaktstränare framöver, vad vet jag. Hur som helst, alltså 2 spelare ut, 5 spelare in, dessutom en målvaktstränare. Det är intressant, det ska bli riktigt, riktigt kul att se de här spelarna. På tal om det, säsongen är ju i antågande den 31 mars är det ju premiär i Allsvenskan när vi spelar borta mot AIK och sen hemma premiär mot Falkenberg. Ni har väl inte glömt att köpa säsongskort? Kolla här hur ni ska gå tillväga. Du ska köpa säsongskort hos oss för att det är smidigt, billigare än att köpa lösa biljetter och för att du då kan se 15 stycken högklassiga fotbollsmatcher i Jämtland i år. Antingen så går du in på vår hemsida och klickar dig vidare och fyller i lite uppgifter eller så kommer du in till oss i butiken så får du hjälp här. Om du handlar hos oss i shoppen så får du ett sånt här plastkort på en gång och så får du även en bekräftelse med en mobilbiljett till din e-post. Om du handlar på nätet så får du e-postbiljetten på en gång och sen får du välja om du vill hämta plastkortet här i butiken eller om du vill ha det levererat per post hem till dig. Glöm inte att köpa säsongskort alltså. Jo, jag tänkte också på det. Det ska ju spelas 2 matcher här nere i Spanien. För ÖFKs del på tisdag klockan 12.00 svensk tid, då möter ÖFK Dynamo Kiev. Dynamo Kiev alltså här nere i Spanien, en match som sänds på C-more. Och sen på fredag, då möter ÖFK det ryska laget Rostov. Den matchen börjar klockan 17.00 och även den sänds på C-more.
två riktigt bra matcher alltså att se fram emot under nästa vecka. Men vi återkommer ju förstås med mängder av ÖFK TV och reportage härifrån Spanien under den närmaste tiden. Häng med oss alltså i ÖFK TV så får ni vara med om det här träningslägret i Marbella. Ha det bra, vi hörs. Hej då! Programmet presenteras av NH Jämtland och Workout Åre.